Sluta! Sluta, hallå! Du får ju filma den, den kommer komma åt dig nu, för den kryper upp över sängen. Du får ta den själv. Vad mannen du? Nej men sluta. Den är jätteäcklig. Den är så sjukt snabb också. Var tog den vägen? Öppna dörren annars. Men vad är ju i den? Nu är den under sängen ju. Sluta. Du får inte. Kom och fånga den.